Varför håller man på att springa egentligen? Den frågan har jag ställt mig själv en väldigt många gånger. Särskilt när man är skadad. När ingenting fungerar. Och bara för att det ska bli så naturligt som möjligt så tänker jag bara prata nu rätt inför kameran och inte klippa ihop någonting, inget manus, utan bara försöka förklara varför jag håller på med löpningen. Från början tror jag, när jag satte igång när jag var 15, så var det faktiskt lite brist på annat. Jag hade ganska taskigt självförtroende, jag var dålig i idrott. Jag var inte så duktig i skolan. Jag är ganska ointresserad av det som ett högstadie hade att erbjuda, ska jag säga. Och ja, behövde någonting som jag var duktig på. Och det började med att jag var ju fotbollsmålvakt, en usel sådan. Men blev petad när jag var 14 och fick börja spela ute. Och skulle då konditionsträna över en sommar för att få upp min kondition. För att jag var ju ruskigt otränad. Det gick ganska bra. Över en sommar så maxade jag 2,5 varje dag hemma i Linköping i Vidingsjö. Och gick från 13.30 till 8.20. Vann skol-DM direkt på hösten där när jag gick i nian. Och ja, det gav mer smak. Så jag tror löpningen i alla fall, och idrotten i sig, har alltid varit en källa att, jag vet inte, en liten kanske kompensationsfaktor. Och jag tog ju en paus från idrotten mellan jag var typ, ja, 16-17 fram till jag var 28. Och jag tror att anledningen till att jag började med löpningen, det var att jag tyckte gymmandet och fitnessbranschen inte riktigt, det var inte mätbara resultat på samma sätt. Det var mycket fåfänga inblandat och jag var inte så intresserad av det. Utan jag ville ha mätbara resultat. Jag tror också när jag var i den åldern, 27-28, var mitt i mitt doktorerande inom kemi och behövde väl en stark motpol till det forskningsmässiga. En annan utmaning som inte hade så mycket med hjärnan att göra. Så jag tänkte väl att ja, men jag tar upp friidrotten igen och ser hur det blir. Men det här som bara var tänkt att jag skulle göra milen under 40, det bara växte och växte och jag kunde liksom inte sluta och... Det blev ett kemiskt beroende till slut. Jag kunde inte sluta springa. Kunde inte sluta tävla. Och löpningen vävdes in i min självkänsla väldigt mycket. Som nog många andra löpare bevittnar. Det blev ett sätt att känna mig levande. Ett sätt att känna att jag duger. Och det kan ju ur ett psykologiskt perspektiv kanske inte vara så eftersträvansvärt. Men... jag har ändå valt den här vägen att ha löpningen som en källa till att känna att jag duger när jag känner att jag inte duger på andra plan i livet. Ska ju sägas att nu är det inte så att jag går och tror varje dag att jag inte duger, men i löpningen känner jag alltid att jag, även om jag inte springer snabbt, så känner jag att det är min källa till trygghet. En av få källor till 100% trygghet. Nackdelen blir ju förstås att när man inte kan springa så känns det som att livet är slut. Särskilt om det sammanfaller med när övriga livet inte funkar som det gör. Eller som det ska. Men en annan aspekt jag också funderar på sista åren. Det är det här med meningen med livet. Nu låter det lite, kanske nästan lite tragiskt att löpningen ska vara meningen med livet. Det är inte på något sätt så, men... under perioder när jag har varit... mitt liv har sista åren har varit mycket. Jag har bytt karriär. Jag har lämnat en trygg bransch och gett mig in i en ny utbildning. Och i den transitionen, i den övergången, så blev löpningen väldigt viktig för mig. Det blev den här tryggheten igen. Och kanske även en flykt från tvivel. Att hjälp, vad ska jag bli när jag blir stor? Och på så sätt så har ju löpningen blivit en livlina för mig. Både något jag kan fly till och något jag kan känna att jag är trygg i. Allt det här som jag berättar nu är ju självklart ett mervärde utöver att jag älskar att springa. Känslan att man håller på och rör på sig och springer. Så varför håller jag på då, om man ska försöka sammanfatta? Ja, det är en blandning av att
Jag älskar känslan av att springa. Jag älskar känslan av att vara i toppform. Jag älskar känslan att bli snygg av att springa, vilket jag tycker att det blir om man har det idealet. Vilket jag har. Men det har också en psykologisk, väldigt stark psykologisk aspekt i det hela. Att jag definierar mig själv som en löpare. Det stärker min självbild som spiller över på andra sidan. Andra sidor av det här flyktiga livet som vi lever. Lyckas inom löpningen så tror jag lätt att jag kommer lyckas inom andra områden. Jag vågar ta fler chanser i livet. Men den delen som kanske en psykolog, en färdig psykolog, skulle tycka var lite sisådär, det är väl att jag använder löpningen som en flyktmekanism. Att jag har jag jobbiga känslor jag inte hanterar, då ger jag mig ut och springer intervaller. Och det är svårt att må dåligt att springa intervaller. Eller, fel. Man mår ju dåligt att springa intervaller. Men det är svårt att känna riktigt mycket oro när man springer intervaller, för det är fullt fokus. Så det är väl mycket så det handlar om också. Ja, det var allt vad jag hade att säga om det. Tack för att ni lyssnar.